Där är han. Ska vi plocka han? Ska jag köra? Nej, det är en gubbe. Yes! Sorry. Jag får massa jag laggar på mig. Shit. Buss. Det låg ett lik där till vänster. Levde inte han? Nej, jag vet inte. Tycker lite till vänster där i alla fall. Fick du med dig allt? Tim? Ja? Fick du med dig allting? Allt vadå? Han tog, jag tror inte han sprang, du sprang väl bara? Han kanske inte tar någonting. Han går in, trycker upp någonting och så såg jag... det enda han ser var typ revolver och ammo. Så var jag tvungen att springa. Men är du säker på att det bara var min hoj som lät? Ja, nej, jag hörde... Det kom ett fordon! Vart? Det kom två bilar! Vart då? Eller en bil. På bakom vägen. Vägen jag vet inte, jag cyklar på vägen. Bakom oss? Ja, vägen då. Nej, de kör mot elektro. Vart är ni? Ja, den kommer efter oss! Sväng! Åt vilket håll? Inte ut på vägen! Inte mot vattnet i alla fall, kanske. Kör in mot skogen. Det är en lastbil ju. Ja, den gör. Kör vänster! Kör en ring! Han är efter oss! Det är en lastbil och en bil! Säg exakt vart jag ska svänga, för jag kollar inte bakåt nu alltså. Kör bara härifrån! De jagar oss! Vart är ni? Är ni på vägen? Ja, jag ser dem. Ja, vi kommer tillbaks nu. Jag kör efter dem. Jag kan inte frapsa, för det laggar för mycket. Fan då. Oh, det var snubben med gillesod här! Köpte tillbaks då, men bara, för fan. Oh, jävlar! Vad fan är det till? Det där jag! Nej! Jag hoppar ut. Nej, jag svimmar. Jag svimmar på motorcykeln. Jag ligger på motorcykeln och kör. Jävlar, jag klarar mig grabbar. Jag ligger på motorcykeln. Yes! Jävlar. Jävlar. Det var så jävla sjukt. Åh, fy fan. Oh shit. Åh, jävlar. Vart är de? Tror de är efter mig? Jag tappar dock blod, tror jag. Och jag blöder lite. Varför kör du tillbaks? Jag vet inte.